Har du någon gång funderat över hur en automatlåda ser ut invändigt? Har du någon gång tänkt tanken att jag ska ta och försöka renovera en automatlåda? Men du har hela tiden funderat, det är säkert väldigt komplicerat, det krävs en massa specialverktyg. Jag tänker ta reda på det. Jag ska för första gången ge mig in på att skruva isär en automatlåda och renovera den. Så häng med! Att göra någonting för första gången, det kallas att vara nybörjare. I det här fallet så är jag nybörjare. Jag ska för första gången någonsin i mitt liv skruva isär och renovera en automatlåda. I det här fallet så är det då en 4L60E. Så att det är en lite modernare låda. Den här lådan är en 98. Till hjälp har jag då recept kokbok här. Med den ska det nog gå bra att prova det här. Men man vet aldrig. Man kanske stöter på lite problem. Men sakta men säkert så ska det här gå att lösa. Så nu kör vi. Jag tänkte börja med att skruva isär den bakre delen här. Plocka lös den för att få ut och se vad som är innanför där. För att det ska bli lite lättare så då vänder vi på den. Fantastiska ställningen, motorställning eller motväxellådstativ som jag byggde tidigare. Som du kan se i en video som jag gjorde förut. Funkar väldigt bra faktiskt. Än så länge. Vi får se om den ramlar ner. Nu kör vi. Bra med lite handskar. Automatlådeolja kanske är farligt. Så handskar kan vara bra. Så slipper man ju tvätta sig så mycket sen. Jag ska börja med att ta lös den här givaren för, det är ett pulsgivare för hastighetsövervakning. Då har vi några bultar här som vi ska ta. Se hur de sitter. Verkar inte sitta allt för hårt. Så, då fick vi löst den. Sitter en O-ring här. Kan jag ju se. Den får sitta kvar så länge så vi vet. När man får de nya så vet man vilken som ska vara vart. Så vi ställer den här på sidan så länge. Då tror jag det är dags att vända på den och ta lösa oljetråget. Och här på oljetråget så sitter det ett antal bultar runt. Då kan man ju använda, det är ganska många. Då kan man ju använda skruvdragare. Problemet med det kan vara många av de här bultarna går rakt igenom. Själva blocket är ju aluminium. Och då kan det ju vara så att man har massa skräp eller så i bultarna på gängerna. Så använder man då mutterdragare eller någonting att skruva upp dem med. Då är det stor risk att man pajar gängerna på vägen upp. Man känner inte riktigt hur tungt det går. Därför är den här veven är faktiskt otroligt bra instrument. Och någorlunda snabbt att få upp dem istället för att hålla på med spärrskaft. Så jag kör runt här nu. Ska vi öppna på den och titta sen. Vad det finns för spännande där inne. Ja, det är som inne på sista bulten här. Och lite grann som jag nämnde tidigare så var det ju så att tidigare ägare har dragit dit en bult som var alldeles för lång. Så den var lite grann stukad och man kände att den gick tyngre då än vad den borde göra. Men då hade jag möjlighet att känna att men det går nog bra det här. Så att, hade det varit värre om man hade kört med mutterdragare så är det risk att man hade dragit sönder gängerna på vägen upp. Så att, en sån här vev, riktigt bra. Snabbt också. Kan rekommenderas. Då ska vi öppna och se vad vi hittar för något spännande här inne, under. Jag vet inte om man törs öppna. Kanske inte går att öppna. Så, då ska vi se. Nu undrar om de har limmat den här. Nu verkar den lossna här. Jag tror faktiskt det måste ha varit limmad.
Eller så kanske av ålder också. Så, då ska vi se. Hoho. Ja. Lite svart och så här inne, så att det verkar vara någonting som har nötts ut. Eller nötts. Det är det vi ska titta på. Intressant. Kan vi lägga undan den. Här var det mycket grejer. Oljefilter, vad jag har förstått. Det ska ju gå så där lätt att ta lös. Intressant. Ja, då ska vi se vad som kommer härnäst. Nästa steg. Ja, då är det dags att ta lös lite kablar här. Det sitter ju ett antal anslutningar till ventiler. Lite olika ventiler här. Så att jag ska bara ta lös anslutningarna för att få bort kablarna. Och sen kan vi då bara skruva lös den här övre delen. Får vi se hur det går. Jag ska bara ta bort lite kabel. Så man klarar sig utan att det går sönder en massa. Det hade ju varit ganska bra. Så där går ju förvånansvärt lätt. Men man kanske inte ska säga för mycket än. Det är ju en del kvar. Så där. Sen är det här sitter till någon solonid också. Jag förstår så kan det vara olika på olika, eller olika årsmodeller ska jag säga. Den här var lite sämre på ut. Sådär. Får se om det var att gick sönder eller? Ja, verkar klara sig. Då måste jag ta lös. Här sitter det en klämma till den här ventilen. För att komma åt skruvarna här under, för det sitter ingen anslutning till soloniden här. Så då får vi se hur vi gör det. Ja, det kom ju där. Någorlunda smärtfritt. Då ska vi dra lös den där då. En 10:ans nyckel. Så. Ja, då har vi fått lös det mesta av kablarna. Jag hänger det på sidan här så länge. Ja, då är det väl bara att öppna resten av skruvarna. Det tar en stund, det är ganska många. Så blir det väldigt slirigt. Men jag skruvar på här ett tag så återkommer när jag börjar få lös, när det är dags att lyfta på locket. Så var det några mindre bultar här. 8 mm. Då börjar vi närma oss. Nu är det bara några få bultar kvar här. Sen ska vi kunna lyfta på den här. Och vad jag kunna se och förstå så är det ett antal stålkulor här under. Och så sitter det fast i växelmekanismen här. Så att den måste vi ta lös samtidigt. Det gäller att försöka vara lite försiktig här med kulorna där. Hur det ska gå till, det vet jag inte. Och samtidigt få ut den här. Så. Ja. Lägger vi undan den här. Ja, här kan vi se då ett gäng med kulor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Och då kan det ju vara bra att ha en sån här fiffig sak som en liten magnet. Med tanke på den olja man har på händerna nu så är det ju risk att man vet aldrig vart de där kulorna tar vägen. Som nu till exempel. Det hjälpte inte med magnet. Den här var lite besvärlig. Han är nog nedhamrad ordentligt här. Ja, det var ju mindre bra. Hämta en liten lampa. Ja, men den kommer ju fram. Förr eller senare. Den här ska vi ta lös. Så inte den också ramlar med. Det är ju det här som är utmaningen när det är första gången. Att man vet ju inte riktigt vad det är som ramlar lös. Och vad man ska vara beredd på. Den där ska vi ta lös. Ser det ut som. Det är intressant sen när man ska sätta ihop den här. För det måste väl vara att allting ska dras med momentnyckel. Tänkte nu när det är, det är ju bara aluminium allting. Så det är ganska fascinerande hur någon har kommit på alla de här hålen. Och de ska fylla för funktion. Man måste ju ge dem lite cred där att ha tänkt till på det. Jag hade inte tänkt sätta mig in i vad alla de här kanalerna är för någonting. Det känns som överkurs. Jag tror då blir man bara förvirrad. Ska vi se vad det här är för någonting. Upp. Ja, det var intressant. Där var det lite olja. Här man får lite olja i ögat. Här är det en fjäder. Ja, vi lägger det på sidan så länge. Här vet jag inte riktigt vad det är. Undrar om det är bara någon förstuvning. Det ser inte ut som att det fyller någon direkt funktion så. Om det inte är massa kanaler under. Nej. Då ska vi se. Nu går lyfta. Det är ju en platta här med packningar. Det är bra om vi kan behålla dem någorlunda kanske. Så har vi den här kulan här. Undrar om det här är någon utslitningsindikation. Det är väldigt hamrat här. Ja, men då har vi den plattan. Sitter en små filter där också. Lägger den här. Och här såg jag en sista kula. Man kan förstå så ska det vara 8 små kulor
Här har vi en fjäder. Så. Det kan ju vara bra att man har det här på film nu så man, när man ska få ihop allting sen igen. Ja. Vad ska vi ta det lös nu? Den där. Växelföraren. Och den här kontakten. Då fick jag ju tips att den kan man ju ta lös. Det sitter ju såna här hullingar. Där den går igenom lådan. Hullingar eller vad man ska kalla det. Då trycker man på en hylsa för att klämma in dem. Så. Vi ser om vi får löst den så. Där ja. Ja, här kan man ju se de här hullingarna. De går ju förbi då och låser kopplingen eller anslutningen. Så där, då har vi fått bort det. Och här sitter det en, vad ska man säga, en distansfjäder. Så, den var lite bråkig den där. Muttern. Jaha. Så och så. Så har vi muttern där nere. Sen har vi en sista här. Det här är väl den som är till för, som sitter här under. Det är väl det parkeringen för att låsa lådan. Tror jag att det är. Ja, men då har vi rensat här under och jag kommer att göra ett nytt avsnitt till. Så ni får hänga med på det avsnitt när jag vänder på den och börjar plocka ut det som är inuti. Så häng med på nästa avsnitt framöver här. Så öppnar vi upp och tittar vad som händer. Och vad som finns för spännande där. Så återkommer jag. Glöm inte att prenumerera och gilla. Och häng med, får vi se vart det här tar vägen och hur det slutar. Det kan ju sluta med att jag får använda det som ett ankare till båten. Vi får se. Framtiden får utvisa det. Vi syns!